på Short Game Series. Nej. Jag till för kul. No, fucking bitch, shut the fuck up, you cunt. I love you too, my friend. Why do you need to be so mean to people? Jag hittar bilar. Hey, you in the gas station? You want a ride? I can drive you. Hey, you! I drive you! Don't shoot! I drive you! Jump in! Hello! Where do you want to go? Jag har den I bilen nu! Jo! You want to go somewhere? Where? You know where? Should we go to the military base? Ja, Emma Gin! Jag lyckas bli en cab driver! Oh yeah! You're the first one that really jumps in the car! Den här människan är duktig! Protect us both! You want to take the car yourself? See you! Jag släppte av människan och fick ta en egen bil. Vad dunder. Att det ens funkar att köra taxitjänst. Du trodde aldrig jag skulle få köra någon. Oja. Jag glömde fråga om Dan har varit bra. Han kör efter mig! Fan! Ska han döda mig eller? Kör efter mig! Det känns inte bra. Jag har inga vapen eller någonting.
No, Bobby B. Här var ju 100 bilar. Ja, men vi har ju mest säkra bilar. Have your day been good? Käften är fortfarande! Tio! Jag förstår som verkligen skjuter på mig. Han dödar mig inte, Emma! Fan, ett under. Ja, det har jag ju lätt gjort. Jag är ingen bro. Nej, jag är till skada. Let's try this. If I survive, I survive. Nej! Ja, men det här är ju så. Jono! Jono! What the fuck? Bilen höll! Det gjorde jag aldrig. Hey guy, you want a ride? Jump in the car. I drive you, I drive you. Jump in the car, I drive you. Come, jump in. Where do you want to go? Up the mountain? Andra! Driver. Ja, det är till toppen. There you go. Here. That was good. Pro Cab Driver! Två gånger nu, Rosen! Se på fan, det funkar! Jag kommer inte vinna några games för jag kommer ha kul. Jag vill ha någon att prata med i bilen, det har varit roligare. Alla bara sitter och inte pratar i en game. Varför jag vet inte vad push to talk knappen är. Det var en till. Vad är den här? Vad var det här? Nej. Jag ser det. Jag måste gå i grafiken då att se om det är busken eller en människa. Det är rätt illa när jag inte ser skillnad på en buske och en människa.